Här ska vi se när Bert-Arne provar en ny grej som jag köpte över nätet. En kille som tillverkar de här. Ni ser linhållaren där som han hänger av skjutlinan i. En genialisk grej faktiskt. Det gäller bara att hitta den, hur man ska hantera det. Nu var den liten där, så jag ska... Han skulle tillverka en annan, en lite större till mig då. Men principen var ju kanon. Den fungerar jättetrevligt. Nu ser så fin skjutlinan åker. Istället för att ha den liggande på backen. Det gäller bara att hitta en teknik. Och Bettan har hittat tekniken fint där. Hur han lägger den i skåran där. Och så drar han ner den så den ligger där. Och så bara han tjofsar det, så åker alltihopa iväg. Inget terrasser på marken och ingenting. Och de slingorna man gör, det gör man ju så stora man vill då. Och Bettan har hittat en fin teknik där. Det gäller bara, och det är ju det att man måste ha ett bälte som man tar utan på kläderna då. Men det är ju inga problem. Men som sagt, vad denna var... Liten, ja, det blir en felleverans här, men den fungerar ju klockrent. Principen var kanonfin. Men så bara lägger den i skåran där. Ska se om jag kan zooma in lite så ni ser. Där lägger han den i och så... Tjoff, såg det alltihopa. Ja, det är ju perfekt. Vi ska ta en gång till den, Bert-Arne. Där lägger han den i där. Och så gäller det bara att hitta den där, så lägger den där. Ja. Alltså då, ja. Och så går kastet nu. Ja, det är suveränt. Det är suveränt. Den här var användbar. Han rör sig för mycket där när han lägger ner den. Jaha. För kila ramporna sen. Okej, ja. Den ska spännas lite hårdare det då, antagligen, ja. Den har hållat mot remmen. Ja. Den var en väldigt genialisk... Ja, det är ju inte... Kanske han som uppfunnit den, för vi har sett den på nätet, så att det finns många olika. Men det fungerar jävligt trevligt. Jag håller det, gott folk. Tackar vi för detta.